Jag heter Thomas Deutgen, har haft den stora glädjen att vid flera tillfällen besöka Café Gula huset i Brålanda. Där arrangerar värdparet många musikkvällar med stor kärlek, glädje och engagemang. Men nu ska ni få höra en av ägarna själv sjunga. Hon är faktiskt vår nästa svenska countrysångerska. Var glad att ni får se och höra henne redan nu. Och jag är så stolt över att få presentera, mina damer och herrar, Frida Williamsros.